15 sekunder. Startpelen rullar, det är klart för startlopp 9, V64-6, dagens dubbel 2, V44 och V3-2. Välkommen till V75, 4 februari här, föreligger inga programförändringar. Vi har 10 ekipage bakom bilen, som har mindre än 100 meter kvar till start. Där är bilen släppt fältet V64 avslutningen. Mycket snabb ut nummer 5. Horisont är trio till ledningen följd av ett Padoka Dream. Först i andra spår nummer 2 Amor du Cogle som fortsätter framåt. Längre ner har vi på innerspåret 9 Return to Sweden. Nummer 2 Amor du Cogle utvändigt ledande 5 Horisont är trio. När vi går ur den första svängen så är nummer 2 Amor du Cogle på väg att ta över. Tar nu överledningen när vi närmar oss första 500 som passeras på kilometertiden 09,8. Tredje invändigt då för ett Padoka Dream, fjärde invändigt 9 Return to Sweden. Framåt först i andra spår 7 Kvadron, andra utvändigt 4 Conny Sisu. Tredje utvändigt 6 Delina, fjärde utvändigt har nummer 8 Vesterbo Arthur. Längre ner på innerspår så har vi som femma på innen är nu galopperande 3, The Way I Am Ås. Diskvalificerad nummer 3, The Way I Am Ås, Johnny Takter. Alla sist i andra spår 10, Lucky Sec. De är ute på den sista bortre, närmar sig 1000 meters passeringen med nummer 2, Amor du Cogle i ledningen som varvar på kilometertiden 15,1. Har nu nummer 4 Conny Sisu snett utvändigt i rygg på ledaren 5 Horisont är trio i tredje spår försöker 6 Delina. Med bakifrån också 8 Vesterbo Arthur som är tvåa i tredje spår. Men det är nummer 2 Amor du Cogle som har dryga längdens ledning här med 300 meter kvar. Där bakom följer 5 Horisont är trio. 6 Delina är framme som trea. Men det är klar ledning här vid upploppets början för 2 Amor du Cogle som har mindre än 200 meter till linjen. Nummer 5, Horisont är trio ner på open stretch för att försöka utmana med mindre än 100 meter kvar. Så leder nummer 2, Amor du Cogle. Snabb ut i banan, nummer 9, Return to Sweden som skräller. Thank you.
Resultat lopp 9 V64-6, dagens dubbel 2, V44 och V32. Välkommen till V75, 4 februari. Här är segrade nummer 9, Return to Sweden, Thomas Urberg. Tvåa blev nummer 2, Moder Kogle, Jeppe Juhl. Tre nummer 5, Horisonte Trio, Stefan Söderqvist, ordningsföljd 9-2-5. Segrande Return to Sweden är uppförd av Patrik Neman Svanesund, som också äger det, Helena Neman som tränar och Thomas Urberg i sulken. Och vi hälsar kretsen kring Return to Sweden hjärtligt välkomna till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Varsågoda. Patrik Neman, han är en glad man nu. Han äger, han uppfödare, han allt. Och lite till här till Return to Sweden som han managerar ihop med Helena. Grattis! Tack så mycket! 51 gånger fläsket! Ja, jag hoppas du spelade. Gjorde jag inte, jag hör nästan aldrig det. Men var kom det här ifrån? Ja, fjärde par invändigt. Nej, jag vet inte, han såg jävligt trögt ut i sista sväng där. Han såg ut som att sitta fast som satan, men det öppnade sig. Och då gick det bra. Har han form? Ja, det tycker jag. Det är inte toppad på något sätt, men det är ju hans säsong så här hos. Vad menar du att det är hans säsong? Ja, han funkar inte riktigt på sommaren. Han har lite problem med kråkor i näsan och sånt. Han är allergisk mot något skit som vi inte hittat. Så det är en vinterhäst liksom? Ja, för oss är det det då. Så fort det blir sommar igen, vet du, och det är pollen och skit. Och orkar han inte med sig riktigt. Han har gjort ändå några starter i vintern. Han kom inte hit med en superbra rad. Vad har man känt ändå liksom? Hur har det känts? Ja, det, jag tror att han blir lite trött på de här jävla långa loppen. Alltså, de kutar och kutar och... Hämnar man inte bra på det från början så blir det jävligt långt fram alltså. Ja, det är ju så. Det är ju ingen konstighet. Men han gör det bra varje gång tycker jag, men det har inte klaffat. Men vilken häst alltså egentligen? Ni är B-tränare, du föder upp en häst, äger den hela vägen. Nu har han klivit över 600 000 intjänat. Ja, det är fan inte dåligt alltså. Jag tycker det är grymt. Ja, så är det. Nej, det vet inte vad man ska säga. Vad fan? Det är ju bra. Vad flinar ni åt? Ja, visst fan är det det. Men du, en sak bara. Om du lägger 10 kronor i en guldburk varje gång du svär så blir du fattig. Ja, jag är redan fattig så det är ingen nöje fortsätter. Grattis detta. Tusen tack. Glad. Patrik Urberg får komma fram lite här. Vad känner du kring där? Nej, men han kändes jättefin hela dagen och jag förstod ju den sista sängen att han skulle vara långt fram om jag bara kom loss. Är du överraskad? Ja, lite grann att han var så bra nu direkt efter vila, men annars tycker jag nog att han står sig rätt så gott mot de flesta av dessa hästarna när han är i bra form. Du har kört en hel del åt familjen Neman genom åren, vad kan man säga om dem? Ja, men den här hästen är ju säkert en familjemedlem och det är väldigt viktigt att Return to Sweden har det bra, det är nog det viktigaste. Så sen har han gått många jättebra lopp också. Stort grattis. Tack så mycket. Thomas Urberg vinner med familjen Nemans Return to Sweden. Tar hem dagens dubbelavdelning 2 V64 av det längd 6. Mycket, mycket fint jobbat av familjen från Svanesund som äger. Har fått upp, tränar denna 9-årig Wallach efter Steinlager. Undan... Beatla Zeta som är efter spotlight Lobel som med denna segern klev över 600 000 kronor intjänat. Det är starka papper alla dagar i veckan. Kommer då segrefleringen lopp 9 V64 sjätte och sista avdelning. Välkommen till V75. Den 4 februari som är nu på lördag. Vinnaren segreflerar nu Return to Sweden, tränad av Helena Neman, körd av Thomas Urberg. Out of time, I really thought you were on my side, but now there's nobody by my side.